Ligger någon fler längs upp efter vägen? Ja, svennarna. Jag skaffar lite. Granqvist ligger upp till höger. Ja. Ligger någon svensk där också? Åh, oh, där är jag. Där borta. Thank you very much. I have you, thank you. Ja. Ta nästa hunter och kör upp och täcker. Du kan dra ner. Enemy fire! Wow. Ja. Är det mest du inte kommer dit? Engine! Han håller på att dra ner den som är där uppe nu också. Ja, men vi har ju en till uppe till höger om oss. Så vi tar den andra hunten och kör upp och täcker ner den. Och stay here. Den. Hoppar in i bilen vårt och kör upp här. Kör upp vart? Ser uppe på kullen. Far har markers för Granqvist. Han ligger där uppe. Ja, okej. Jag går på till höger om bilen. Eller ja, jag kan ju åka med upp. Så om du åker upp och ställer det. Sen försöker vi dra ner den i skydd av bilen. Ja, här prioriterar jag amerikanen. Så flickor, vad händer? Hur många lever? Jag lever. Ligger svenska där uppe nu? Ja, det är Granqvist. Ta han. Ja, Vop, kör upp igen så tar vi svenska och drar ner han. Är basen tömd eller? Sick, kommer du ut? Nej, vi har fi där. Här. Ja. En till kan hoppa in. Det var två stycken där uppe. Ja, okej. Ja, det kanske var. Arch är här utanför. Ja, jag är i bilen nu. Ja, gott. Ja, tre till och med. Ja, det var tre, okej. Ja, ställde framför sig. Så någonting. Ja, ta den och två här borta. Nej. Jo. Kom igen. Spring. Jag klarar det. Jag har deras medic här. Tina Mörk, jag saves till dig. Vad gör han? Grid 0-4-4-0-4-3. Ready for orders. Jag hostar blod, men jag älskar det. Här är den svenska medicen. Swedish medic här. Ja, ta han först då. Swedish medic. Jag vet inte om det såg. Är det någon mer svensk där uppe eller? Nej, det var alla. Jag tog tre. Det var ju snyggt gjort. Ja, ge er själv en klapp på axeln. Eller oj. Thank you. Greatest country in the world. Freedom. Fume. Military. Yes. Explosions. Football. Matt Damon. Vem är det som skjuter? Hello. Skjuta sådär. En jävel först. By order of the Swedish army, we thank you. By or. Nej, med kungen. Alive! Nej, med kungen har ingenting att ta till om längre. Nej, okej. Okay. Men tack för hjälpen. Ja, det är lugnt. Jävligt. Om ni vill får ni hjälpa oss ta ut den här punkten med. Ja. Fast var försiktiga, där finns Travis. Ja, vi håller försiktiga att vi har gisslan inne i den här basen troligtvis. Okay. Då kanske det var dömt att vi kastade granater litåt.
Ja, de verkar vara inne i någon byggnad någonstans, så det är nog ingen fara så. Men någonstans där så ska det finnas gisslan, så vi får ju titta över. Personligen så gillar vi ingen av oss gisslan ändå, så... Om något händer så händer det liksom, vi låter det ske. Vi kan se lite mer av ja. Men ska vi lägga upp det lite snyggt här då kanske på något sätt att... Vi kan köra understöd uppe på kullen, så går ni in. Yes, perfect. Ni går upp på kullen här och lägger och skjuter lite och vi tar vägen. Låter bra. Tok-tot, var det nu på den här kullen är ju där vi dör, eller där de dog och allt. Va? Kullen är livsfarlig. Ja, men vi tar väl... Vi kör bilarna och ställer upp dem. Yes. Jag röstar på att vi tar en bil in i lägret med grabbar. Sätt in i lägret. Ja, men i för sig. Kan jag inte bete i BS-en när man går under Huntersen? Dela in i omgångarna igen. Jag tar dina omgångar där borta, tror jag. Nej, jag har kört. Nej, men vi det är min omgång som är där borta. Spränga in på en skyttelin. Dubbelmauer. Oj, oj, vad backar. Vad är det då? Avsiktning. Ja, var försiktig när du kliver ur på vänster sida. Vi kör vanliga krönet helt enkelt, vi skiter i bilen. Ja. Tok-tot, tar du synka med andra gruppen så att vi är i position och så. Yes. Vad ska ta? De ligger på ettan. Ja. Ja, svenskarna från Yankees är vi i position för att ge understöd när vi tar objektet ett gång. Sakta genom fönstret. Det känns skyddsvirusen här nu, till vänster. Ja, svenskarna kliver in i byggnaden när det ser ut. Ja. Vi borde, ja, vita byggnaden kan vi hålla eld mot nu. Kolla koll på det andra. De är uppe på taket nu. Kanske kan passa på att reparera. Det är en kontakt på nedersta våningen. I en... B5, tre fönster från höger. Ja, ja, hjälm mot han. Ja, men det är ju svensk, svensk där. Han är inte med. Han är bekämpad nu. Gött. Amerikanski, uppsittning fordon. Ja. Vi tar och kör upp till station Mike igen, tror jag. Alltså, de svenskarna från amerikanerna, ni verkar ha koll på läget, så vi går upp mot Air Station Mike. De plockar upp sick, eller? Får du se vem som gör det? Vi skulle ta? Ja. Vi tar att den följer bara vägen och mot huvudingången. Okej. Får jag bara säga till mig så sen, ja, och så vidare. Yes. Nu har vi den här, borde vi kunna vara brassa rakt genom staketet vid den här stora byggnaden. Oh, okej. Okay. Ja. Oj. Så. Yeah. Och så. Så. Ja. Någonting. Det blir nog bra. Avsättning. Gustav Sigurd, monitering. Ni kanske ska fortsätta direkt mot ert nästa objektiv faktiskt. Kom. Ni kan köra igenom Air Station. Det här är ganska säkert. Sick, stay safe someone. Jag har inte säkra husen här ens. Jo. Nej, jag vet inte, den nedre delen. Nej, inte de stora nu. Jag ser en fin där till och med. Åh, jävlar. Ja, se. I've got it! De lär ju vara i den stora vita. Ska vi ha, har vi six safe här eller? Som går bakom, han som sitter jättestor. Ja, flytta efter det. Vad fan är det för mupp? Patrull längs vägen. Nej, det är nog ensam. Eller? Ingen patrull längs vägen. Vad gör de? Hur springer de nu? Ja, det är en svensk. Svensk utan vapen.
en av gisslan. Nej. Nice. Ja, får vi ha deras gisslan eller? Ja, vi har en jättekontainer där borta. Ja, frakt oss ner här på utsidan. Testa passera byggnaden för mindre byggnaden bakom den. Ja. Så vi säkra de gröna lådorna kanske? Öppna dessa dörrarna. Ja, precis. Båda här inne. Båda här inne. Ja. Jag tror vi tar den större här först innan vi går på de mindre. Okej. Kan vi springa upp och kolla i huset, eller ja, i tornen. Okej. Ja, checkar det lite snabbt. Ja. Stomt. Ja. På vänster. Ja. Det var en död. På vänster. Jag söker väl dörren. Nej, där är det tomt. Jag understödjer här med mindre gröna. Men någon som har säkrat andra sidan här? Nej, vi går mot dem nu. Ta det stora för sig. Alla dörrarna har vattnat. Jaha. Tänk om Sida var här från början. Eller kommer vörta dem fram ända hit? Jag vet inte, det är möjligt. Nu ska vi kolla. Ska vi ta den stora där tog åt det? Jag tror inte vi kommer in i den. Är det är bra. Samling åter vid bilarna. Sen måste vi gå över till kanal 2 igen. Ja, det var väl våra. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi egentligen vänta in för att göra joint strike på sista objektet här. Ja. Men det är tufft att det lever. Har du fortfarande 148? Nej, den försvann när jag gick ner där nere vid hold outpost. Sick borde ju haft en 148, för han har ju... Ja, faktiskt. Svenskan ropar på oss på ettan. 3-4-3. Sikte hade ingen 148 va? Va? Det lär inte vara någon annan som har heller i sig. Sierra Lima kom. Ja. Oj. Akta granky. Sorry. Passa ja, det. Nej! Emma, vad gör ni? Ja. För fan, det var låsat. För fan, vad duktiga ni är allihopa. Shit. We're getting good at that. Ja, men det... Sitter ryggmärgen. Det som räddade mig var att folk ropade spräng i alla fall. Jag hade ingen aning vart den var, så jag började springa bara fan. Men sen hade det gått snabbare att bara hoppa in i fordonen. Men de drog sig undan också. Det är svenskarna igen. Ja, förlåt för det här pojke. Fick lite arma två grejer. Det är dags att hämta svenska tror jag. Okej. Ska vi bara brulla ner eller? Jag vet inte. Ja, omgång 2 tar täten. Här kör ni på vägen. Ja, det är på vägen de har dött. Så att vi kanske ska göra avsnittning rätt fort va? Ja, våra fordon håller. Ja, de gör det, men det kan ju vara en RPG nästa gång, du vet. Nej. Jo, det är sant. Det kan man. Ja, nej, men vi gör väl... Nej, vad fan, vad fan är det? Vad wow! Jävla dåra. Jävla dåra. Så. Okej, jag vill se. Nej, men... Jag kör runt eller så lite.
backa. Sluta köra snart. Upp på vägen bara så parkerar. Fan vad ni tokar. Vi blev ju rammad va? Ja. Ja, det var sånt. Han rammade oss över kanten, den ligisten. Nu sitter jag i fel bil va? Ja, det är det. Ja, så de är helt laglösa där borta. Ja, och sitter ni här. Nu har vi båda bilarna här. Vad är det som händer? Ja. Två män är nere, längre fram. De gick upp på kullen för att kolla. Vi kanske kommer behöva understöd. Okay. Ja, det låter som ni behöver. Jag kan use your help. Ja, två stycken. Jag tror inte det är tredje som är nere nu. Yeah. Det är precis där vägarna delar sig på krönet där uppe då. Jävla personer. Ja. Andra omgång, ni tar krönet. Första omgången, ni tar vägen. Ja. Fjärde omgången framåt. Jämfört. Kontakt är söderut här. 200 grader i vita isen. Ja. Ja, det är väl deras mål va? Och jag vet inte, det ser ut som de kan komma upp på ett annat håll. Några överlevande. Ja, jag tror vi tar en bit här längs vägen innan vi går upp Kölla och rör oss tillbaks mot de som ligger där uppe. Ja, var försiktig, jag får inget svar från någon så att alla är nere. Ja. Jag såg de låg ju precis här uppe på krönet så vi fortsätter en bit fram innan vi kliver över. Någonstans här kan vi börja skära upp. Okej. Okay. Häva lite sten. Ja, det är bra. Frågan är var de tälld ifrån va? Ja. Jag ser en svensk kring det. Okej. Okay. Är rakt fram här eller? Ja, sydväst här. Ligger vi en buske här. Tar du han till höger så tar han till vänster. Nej, jag tror det är folk på vägen här. Man tar inte han till höger. Alternativ folk här. Ja, kontakt fin, kontakt längs vägen. Ingen fin kontakt. Han är nere. Ja, det är sen som ligger i början. Ja. Hur kan ni säga så? Ja, vi observerar fiendpatrullen. Fem fin nedkämpade. Se ingen annan fientlig kontakt kom. Jo, de är bredvid dig. Hallå, hade du något mer med dig där framme? Ja, sökte. Ja, Archer går fram en bit och kollar. Okej, jag drar väl ner den till resten. Eller ja, hon går på, ja. Har du kontakt? Ja, det var tre då, så... Ja, ja, men det är bara skjuta på. Ja, där nere... Ja, vad har vi? Rakt söderut i princip. 160 grader går den. Och nu hör jag... Ja, jag ser då. Ja, öppna eld. Jag hör röster där framför oss och vi rör oss fram en biten.
Hallå, svenskar här. Har någon svenskar här? Svenskar. Ja, nu är det ryssarna här. Ruski. Ruskis. Tjena. Här är vi jänkarna här. Svenskarna gick ner här så vi har tagit oss säkra om det. Ja, det... Vi har fientligt mål här vid byggnaden. Sen är byggnaden sydöst. Fientliga kontakter här. Ja. Fyra stycken. Fyra, minst. Ja. Skägget. Det är minst fyra där nere. Ja, jag ser fyra till och med. Ja, det är fyra. Ja. Vart är Grankuk? Han är borta i vägkorset här. Ja, bakom svenska bilarna i stort sett. Ja, vi har samtliga ryska styrkan här nu. Ja, gött. Vi har svenskarna, de är nedkämpade. Vi håller på att hjälpa dem med sjukvård. Ja, tror alla är uppe. Ja, okej. Okay. Är det något ni behöver hjälp med? Någon skjuter på dem. Jag tror inte det är så. Ja, de är alerta nu. Okej, det var någon som började skjuta på dem. Ja, då kan vi väl börja bekämpa dem. Ja, det är fri hjälp. Ja, samtliga fyra nere. Eld upphör. Är det fientliga styrkor som blir bekämpade eller? Det är fyrt på balkong och dylikt också så de har nog en annan vinkel för oss. De har några andra vinklar än vad vi ser. Det finns fi uppe i balkonger i fönster. Vad är det för som kommer att skriva? Ja, det är svenskarna som rusar in. Jänka, vi kan ju be dem att hålla i håll i så fall. Det är en svensk som springer fram den också. Ja, två. Okej, vi drar oss tillbaka till Granke då. Okej. Ja, vi får knäppa. Han stod där och var du tror hände ingenting. Ja, vi har kontakt med spetsnäsarna här uppe. Jaså? Ja. Vi mötte dem på här borta. På radion? Nej, vi mötte dem face to face. Ja, roligt. Har ni synkat något? Nej. Ja, men vi rapporterade att vi fanns här och att svenskan skulle ta. Alltså, Extreme CIA trained snipers. What? Då är de ju våra guys. Ja, då borde vi åka och hälsa på. Så de skjuter ner några vi tränade. Lite awkward. Eller som vi sköt tidigare. Jaha. Ja. That's why you shoot back. Vi börjar ju samlas för att ta MJ3 då. Eller ska vi bara ta den bajshög för att vi har typ inget samband ändå? Ja, amerikanski. To the cars. Yes. Ja, okej, nu ska vi köra. När var det? Tokt att det var du som satt i fel bil. Jaha, jag tyckte jag såg vart den där bilen. Vart är vi i den här omgången? Då måste jag byta nu också. Va? Arch. Granke, jag trodde du hade fel. Vem är det som är före den här? Arch kör bilen. Vi kan bara hoppa in och köra. Då ska jag ha vart också.
Nu sitter alla i en bil i alla fall. Arch. Okej, vi tar delen för vi har musik så kör jag. Jaha. Ta någon bil förar bil. Jag försöker, ja vänta. Jag vill inte hoppa dit inifrån. Fuck you! Jag står spetsnäsare uppe på vägen. Det gör jag. Ja. Nå det. Oj jävlar. Fan, det här var hjulet. Det där var... Julvört kan inte köra bil. Jag repar. Gött. Jag hade husat på vänster sida med. Ja, där vi har hyl också. Då är vi ju där uppe redan. Behöver ni fixa rost, bilen rost. Eller? Ja, vad heter den? Lite slarvigt julvört. Det var ju du som stannade. Ja, jag är inte så nära så att det krockar in. Det är alltid bakom varandes fel. Alltså jag var ju typ jättelångt bort. Ja, det var nog typ inne i vårt fordon tror jag. Ja. Inte på min skär. Rostov. Dåligt hjulet. Jag flyttar lite på hjulet så inte så mycket vägen. Rostov. Rostov. Jag vet inte om de var på typ. Men de hör oss om. Det passerar ju dem. De var ju ganska nära vår position nu. Men de var på väg att anfalla det här eller? Ja, de stod där. Jag tror du kan reparera den på bilen. Ja, vi går upp till sista objekten med bilen. Kan du gilla mig? Ska vi skicka fram Sick först nu? Han har redan fått en kill nu. Ja. Ja, men då så. Han är varm i kläderna. Men ja, vi kan ju chansa lite mer på det här objektivet. Men du har dött flest gånger. Förlåt? Du har dött flest gånger. Ja, det har jag. Jag gillar att vi körde förbi svenskarna med såhär typisk amerikansk musik. Bara tittade på mig. Kommer de andra anfalla från Tantholm nu? Nej, vart vi kör synkroniserad och osynkroniserad. Vad kör vi, om vi ser ryssarna, vad är det för RE då? Det kan vara fundera. Men det är så mycket strul med radio nu så att... Lika bra att försöka plocka den här amerikansk stil. Du är så döda ryssar. Nej, det men ut sig. Vad heter det? Det är klart vi ska ta sista objektet själva. Det är mest points för det. Det var sten du. Hej till dig. Bara sula handgranat hela skiten. Ja, det är någon som har handgranat. Ja, det har inte hjälpt. Nu måste vi skylla på oss, nu kommer någon. Skulle ha gömt bilarna. Spring snabbare nu. Man, 75 meters, southwest. Täck ner den här, vi har byggnaden. Är det någon där då? Ja, jag skjuter, jag har kontakt. Jag bara vägrar dö nu. Tas ut. Taking fire! I'm on down! Janke dog igen. ja, är det någon som har rört till något så drar vi fram dem och ser om vi kan ta dem. Oh nej, kastar jag en granat? Nej. Vad dumt. Vänta. Nej, jag bytte handgranat typ. Ja.
Det är så jävla dumt det där. Ja, ni fick lite rök i alla fall. Ja. Vad är det för fasoner? Ja, där gick nu körde de in i någonting. De körde ju förbi och så körde fan, jag kan inte dra. Oj, jag tar ändå i källor. Ja, fan. Ja, jag tar grankul. Rör du det här blir det jag inte om det för personen. Nej, jag kan inte dra han. Lägg. Ja. Någon annan testa dra han. Jag kan inte. Fan vad Hedda dragit fram då. Ja, vi andra kan väl ta lite initiativ och röra oss framåt. Ser du något, Ted? Ja, vi har velat komma fram till att du kan skjuta alla, men jag tycker det är elakt. Nu gjorde du de här, ja. De som var så snälla när jag var satt här. Ja. Jag sköt till med två av dem, brydde sig inte. Nu vet de att vi är här. Det är bara, vi behöver inte falla tillbaka, för vi kan inte. Granaten. Ja, ska vi kasta in lite? Ja, super. Faller ni? Träffar inte trädet där. Nej, vi har undvikit trädet. Granat ut. Jag har också en HE kvar, så jag kastar in den. Jag ska se om jag kan träffa det stora huset. Så att man, synd att man inte kan kasta minor. Taking fire! Enemy fire! Enemy fire! Taking fire! Oj, glömmer det. Finns ju en till sten där. Vänta, han är bredvid oss, han är bredvid oss i stenarna. Åh jävlar, nu kommer han. Det är två stycken. Det kommer en till här till höger. Alltså det låg bredvid oss i stenarna. Helvete. Ajajaj. Så. Ja, jag är på ovansidan stenarna. Sikt okej eller? Vad har vi Sigge? Sigge, Sig. Han är långt bak. Tror jag. Nej, vart är han? Jo, det är han långt bak. Ja, det är en bakom. Direkt till snodress. Ah! Ja, jag ser han. Upp nu. Jag ligger på hans sena stenarna. Nej, nu dog Toktot igen. Han dör ju hela tiden nästan med mig. Stormar kanske. Låt mig. Amerikanski sökski. Wasabi. Nej, inte riktigt. Njet. You need helpski? Ja. No. Nej, vi har slagit ut det här medan vi var borta. Nu är det bara... Hur är ni samlade i Sierra Lima? Spring ja, vi borde samla det. Contact rifleman. Men fortsätt att göra anstormning. Fortsätt att göra anstormning. Sök skydd. Gör anstormning. Enemy fire! Pusha på nu. Jag har huset jag fick hem. Huset klart.
Yeah. I'll have a second. Giggity, giggity!